Jag är här igen och idag tänker jag visa er vad som finns på min telefon. Här är en liten utflykt som vi gjorde idag. Klättrade upp för hela backen, eller vi gick upp. Det var långt och det var svårt att gå. Fick mjölksyra i benen för man gick så mycket. Och här ser ni. Det är ett hål inom snön där. Det är snön som rasar ner från taket. Ja. Back alley apart. Alltså den där kortfilmen var så himla rolig. Alltså farsan han hittade den bara av helt random. Och han skratt ihjäl sig åt den. Där är det någon liksom cool färg på hålet där typ limegrönt. Alltså det är en sån där peruk. Alltså jag vet inte vad man bara brunk. Att håret liksom bara hängs där nere. Hej, är en rosa hårperuk. Här är jag. Ja, det där ser ut som en sak som existerar, typ toalettgodis. Man liksom blandar där i så ska man typ dricka upp det. Ja, här är jag med en sån där spetspaprika. Här sitter jag igen i stol. Här sitter jag igen. Här är jag igen. Här använder jag redigeringsbilder för att lägga på ett sådär svartvitt filter. Här är en till. Alltså jag vet inte vad det är för fel på mitt vänstra. Jag är typ alltid sådär. Här är jag som ett filter typ. Ja, det är någon sån där animationsfilter. Här är jag med fläta. Yes, I'm happy. Yay. Här har vi freaking Sam's symbol som jag försökte rita. Alla första gången jag försökte rita om Sam's symbol. Resultatet blev faktiskt ganska bra. Här är... Vänta, nej. Jag sitter på ljudet. Berg. Nu ska ni höra. Hör GVs diss mot Läckberg. Ja, det är en video som här har vi laddat ner Sam's symbol. Ja, det är GVs diss mot Läckberg. Ja, det är en video som heter så på Nyhetsmorgon. Här är en lite typ klassiskt tal från en ökänd djurplågare. Hej kladdkocka. Nu kommer plågsamma minning tillbaka. Jag har precis det jag tänkte när jag såg den där kortfilmen. Yes, lämpa mig självsfrände. I dreams come true. Och det är en sån där cool mosaik. Det är typ en riktig persons ansikte där. Hej bully, liten gullig snögubbe. Här är jag när jag ligger och lyssnar på musik när klockan är 12:30 på natten. Här är jag blivit flintis. Här är jag sån där coola solglasögon på mig. Här är jag med sån där peruk. Det ett filter, typ en sån där grön peruk. Här är jag utan filter. Här är en screenshot på lämpa. Här är jag igen. Här är Sten, han är gråhårig. Alltså boobs in the boots. Liksom själva titeln var det liksom jag screenshotar för. Alltså det betyder egentligen något annat än typ. Alltså boobs. Alltså gud vad dirty det skulle låta om det var på riktigt. Alltså det där är fel. Jag äter dem alldeles för sent på det. Men de är ändå goda. Oje, kapten in. Det bästa som fanns. Här har jag hittat en riktig guldgubbe. Massa gamingprogram vi har. Så det är Zelda, kapten. Och så Mario fanns det också. Här såg jag kapten in för första gången. Eller den videon. Och så här ligger jag vaken i sängen. Den där snurrig sprätt får Pippi tror jag den där heter på svenska. Fast jag är inte säker. Typ. Inte sett den på typ 10 år. Och den är bara fet Helmer Mudd typ han var designad för sin VA. Jag har en sån klassiker, Big Chungus. Alltså vem kommer ni? Okej. En december 2018, Box Fat Imitation of Elmer became an instant meme known as Big Chungus. Big Chungus became a playable character in Looney Tunes World of Mayhem in April 2021. And made a cameo of Space Jam, A New Legacy. Yes, mer bilder på mig. Jag sån där... Här jag råkar skriva Duck Rabbit Duck som det bor en riktig hemsida. Men det är det inte utan bara en kortfilm. Och här har de skrivit Kenneth Milo som svenska röst. Inte med bild på mig. Och det där är ju sån där. Här har jag hittat mig själv på någon sån där sida. Och här är det. Det där är bara sån där porrskit. Man ska inte. Jag igen. Wow. Alltså den här boken har jag typ sett någon gång när jag typ på typ lågstadiet eller mellanstadiet. Fast jag typ aldrig läst den. Erko. Säkert baxnar när ni hör hur stora under vi gör. Ja då skarvar vi som vi vill. Då räcker armar
låt av Hasse och Tage. Freaking Android 2012. De hade sånt där dålig ljudkvalitet. Musis QQ ser bra som MRA. Alltså typ. Det är en rolig parodi. Jag gjorde om den där DVD:n. En kacka. Wow, som det cool Metroid art. Wow, I love it. Oh yes, Metroid Dread. Årskull Fanartby, Ravenbeak, Samus och några jag krigare. Och det kändes super Metroid fanet. Alltså, det är så sjukt coolt. En tid fanet på Metroid, men den passar inte som bakgrund. Här är vi, deprimerad rokosbank. Jag sitter i soffan. Här håller han på med något som är grönmaskin eller vad det är. Jo, lille Roko, ni är så gullig. Om ni skulle se han stå utanför den där dörr. Skulle ni ta in han då? Och jag skulle ta in han, lilla gullorko. Och här är han förvirrad. Här är han, ja. Oj, nu är han något orolig. Nu är han glad. Vilken alltså korrekt att det är påskgubbe. Så är det en spelvärld som är satan. Ja, det där är något relaterat till den kommentaren. Här är Mjölby bilder på Rocko. Här är han och Spanky. Oh, lilla zoomin på Rocko. Alltså, han ser så orolig ut. Här är en animerad cell på han och Spanky och bad. Här är också sån där animerad cell som jag hittar. Alltså, jag vet inte vad han gör här. No. Alltså, han typ neutralt uttryckt att det ska vara. Men han ser något rädd ut. Där är han rädd. Oh, liten gullis. Jo. Ett fel uppstod, typ bästa bild man kan ha när ett fel uppstod. Nej, jag ska inte se Mello ikväll, visst var från Captain Haddock. Alltså jag visste det. Captain Haddock har ett förnamn. Så han ser lite om Captain Archibald Haddock. Alltså nämns det någon gång. Det tror jag aldrig har sett. Han fick då en amma, det var verkligen på tiden att vi kommer hem. Varför det? Rör han sig ut? Värre än så, whisky. Bra citat, alltså detta fick jag reda på när jag skulle söka på Haddock. Haddock faktiskt är en fisk. Det är en bild på en Haddock. Nikushi, är det jag? Åh, detta. In the Swedish dub of Princess Toads of President, Koopa says. But stops himself. Dex was one of the few times a custard is used. Word is used in the series as jäv is the first letters of a Swedish profanity. Hela ordet där, jävla. Hela en halvan och invandran. Pissa på mig skiter. Det är liksom random väldigt stund. Jag söker på något typ klockan. Det är 1:30 på natten. Pissemaur. Förlåt. Här har vi. Edikt. Mörk tycoon. Ears pinned. Dead. Där har vi det. Jake är död. Här är jag igen. Mer bild på mig. Här är det Fish and Chips och här är Bowser's Fury och Mario med alla katter. Det klickade jag nyss på. Jag hade inte kunnat sagt det bättre själv fast jag gjorde den här topplåtar som är i mina topplistor under alla de senaste 5 åren. Här är jag första bilden 2021 men det var allt jag hade att visa er på min telefon. Så vi ses nästa video. Hej då.